Så, fortsätt. Passet. Så, genom den. Så, gas på lite. Hej på dig, Andy. Han är bargad. Jag vill inte ta dammsuga. The house on the left has this to say every morning. Oh my god, not this again. Jag är säker på att Kelly kommer kolla på det där. Jo, ja, han har inte varit inne på väldigt länge. Hon? Ja, hon. Ja, du menar hon. Ja. Vad menar du då? Jag trodde du menar min syster. Kelly. Ja, okay. Jag tyckte Kelly trodde så. Nej, fan, kul. Okej. Okay. Ja. Det här blir roligt.
inte filma på. Förlåt då. Oh my god, pine trees. Det är en ankjävel. Sanctuary. Jag kör här. Man kan ju fan gå hela vägen bort dit. Här är även lägligt fiskeställe. Här nu. Nej, man ska säga det. Det är en typisk reklam. Vad hade jag rätt om? Vad snackar du om? It's the perfect place to relax and take a cup of tea and have a go and bathe in the deep fish. Take a bath. Nej, man säger bathe också. Ett typ verb. Ja. In the beautiful river, in the beautiful slippery. No. Nej, det var hot. Beautiful lake. Jävla. Lake Dover. Lake Dover. It's about 7 degrees Fahrenheit. Oj, helvete, är det där? Det är piss.